hit 1 på Mantorp Park. Bra start av Oliver Söderström. Brinken kommer med och Dahlgren lyckas precis slänga sig in. Kalle Bergman får sig en liten tryck där bak. Han går in för att stänga där och ja, helt enkelt har den på insidan lite grann. Och vi ser där att det är en touch mellan någon orange bil där bakom och Andreas Bäckman. Och där har vi Didrik Esbjörg står som kommer där och drar upp lite skit ut på banan. Ja, rätt mycket skit. Ja, precis. Vilket gör att vi får där har vi incidenten mellan Axel Bengtsson och Hugo Nerman. Ja, det gjorde bättre lite grann hans smutsen för Dahlgren som kunde sticka iväg. Och sen får han ju information då att Bäckman tvingas bryta. Ja. För det är, han släpper lite snyggt här. Och där gör ju Oliver riktigt snyggt, går in på insidan. Dahlgren får backa av och då öppnas också en omkörningsmöjlighet för Tobbe Brink som han utnyttjar till 100% och piper förbi. Oliver Söderström kunde sedan dominera hela heatet. En säker seger för Oliver. För Tobias Brink och mästaren Robert Dahlgren.